Vi på Börslunch strävar vidare uppåt mot nya höjder. Vi stannar kvar i Sveriges framsida där vi ska snacka fastigheter och krediter. Den här gången med inriktning på Göteborg. Varmt välkomna! Det är den 15 oktober med oss idag och Johanna Hult Rentsch som är vd för Platzer skulle varit vår värd, men vi flyttade ut för det var så vackert Göteborgsväder här. Ola Sernecke, branschkollega, fastighetsentreprenör, står bredvid mig och vår röst på marknaden, kreditmarknaden, Fredrik Karlsson, kreditförvaltare på Meriti Capital. Så är det rätt nu? Ja. Vi ska snacka fastigheter, vi ska snacka Göteborg. Vad är den allmänna humörkänslan just nu? Men jag skulle säga att humöret i Göteborg är alltid gott. Vi har en konjunktur som är ungefär samma som det var i förra kvartalet skulle jag säga, eller i somras. Så att ja, jämnmod och vi jobbar på. Vi jobbar på, vi ska prata lite mer om nyanserna. Ola, du ska få snacka fastigheter också, men vad tror du om börsen? Nej, men det är ju så slagit såklart på grund av våra kära Trump och Xi Jinping och sådär. Det kan bli ett lappkast över en natt då, men ändå om man nu tittar just på fastighetssidan så är jag ju väldigt positiv att framförallt att räntesänkningar kommer börja slå igenom i kassaflödet också, speciellt hos de bolagen som ligger med löpande räntor också då. Så det kommer vi ju se då som blir positivt också. Positiva tider. Ja. Gladast av alla är de som jobbar på krediter och företagsobligationer. Absolut, efter den där fullständiga krisen som var 2022 så har det ju verkligen kommit tillbaka och fastigheter ses ju som en mycket säker tillgång att låna ut till just nu. Ja, vi ska prata mer om skillnaderna mellan de här segmenten. Några nyheter bara. Stort lyxrally på Parisbörsen idag. LVMH rapporterade tillväxt efter 2 minuskvartal. Försvarsmakten följer en ubåt i Östersjön och fondbolagen lanserar försvarsfonder på löpande band. Stark rapportstart också från storbankerna på Wall Street. Wells Fargo upp över 7% igår. Samtidigt varnar JP Morgans vd Jamie Dimon för en global marknadsmiljö präglad av osäkerhet, inflation och geopolitisk instabilitet. Din tanke kring den spaningen? Ja, geopolitiken det är alltid lika svårt och Jamie Dimon är alltid negativ så att säga. Så att, men det brukar det går alltid som tåget ändå. Ja. Så jag tycker det är alltid lika svårt att bedöma den framtiden. Men i stort sett ser det väl rätt okej ut tycker jag. Rätt okej kan man väl säga om svensk inflation också. KPIF kom in på 3,1. Det var i linje med den snabbsiffra vi fått tidigare. Sjunkande matpriser är en viktig faktor här. Jag tänkte sjunkande inflation, det borde gillas av fastighetssegmentet här i panelen. Någon reflektion kring det, att vi sakta går mot en normalisering? Jag tror att det är jätteviktigt att vi, framförallt utifrån ett konjunkturperspektiv, för det är väl liksom den vändningen där det står lite mer saker och ting som står rätt om inte någonting makroekonomiskt inträffar. Så det är väl det som vi alla väntar på. Vi är ju annars ett inflationssäkrat tillgångslag, kommersiella fastigheter, så att tycker att det ser lite ljusare ut. Allra sist då, Emilshus har kommit med rapport. Sagax är största ägare i det bolaget. Såväl förvaltningsresultat som driftresultat ökar. Under tredje kvartalet bolaget höjer också sina mål och klättrar markant på börsen. Och det var ju lite vår utgångspunkt här. Men jag har en känsla av att det liksom vänder för sektorn. Bredvid dig står den som har rapporterat i fredags starkt. Atrium kom in hyggligt stabilt också. Vad säger du om humöret i fastighetssektorn? Nej, men jag tror just det att man kan börja tro på en stabil ränta som inte kommer att dra iväg, och framförallt att vi pratade om det innan är att långräntan också börjar krypa närmare den rörliga räntan då, så att det finns en tro långsiktigt på marknaden också. Och framförallt så är ju belåningsgraden på svenska fastighetsbolag väldigt låg, tycker jag då. Och samtidigt då som de räntorna kommer att slå in i kassaflödet då. Så jag är ju väldigt positiv ändå, trots att det givetvis går upp och ner i konjunkturen, och kronkurserna har ju bidragit till att exportföretagen har blivit starka i Sverige, och vi ser ju också att exportföretagen står sig starka utomlands fortfarande då. Så jag tror ju att, och speciellt i Göteborgsregionen som har väldigt mycket
exportbolag och det stora drivkraften med Volvo, SKF och Astra och så vidare. Då. Så, vill du flika in något här på valutakurser och lite mer makroorienterade? Ja, nu när man märker ju det tycker jag att när kronan går lite starkare så blir det inte riktigt samma stress att skydda sig mot inflation som förr. Så att det är klart att man kanske inte, om det skulle bli en längre trend att kronan går stark så man kommer att se det där ryggmärgsreflexen att man kastar sig över högbelånade fastigheter, man kastar sig över utländska aktier och så vidare som vi har sett tidigare då om man jämför lite med Schweiz eller sådär. Jag vill nämna rapporten i fredags för den som inte lusläst Platzers rapport. Hur är läget? Nej, men vi levererar stabilt. Vi hade ett förvaltningsresultat över året så här långt som ligger på 13%, 9% i kvartalet och det är ju stabilt i den här marknaden tycker jag. Får man säga. Vi pratar lite grann om vakansoro strax, men en makropuck till jag vill spela med dig Fredrik gäller för statsfinanser och skattetryck som jag tycker är den återkommande största oroshärden att vi lånar så himla mycket. Du har med en väldigt intressant bild som jag tänkte du kan guida oss igenom. Ja, precis. Jag tycker att det är intressant att titta på. Alla vill ju vara som Schweiz längst ner i vänstra hörnet där. Låg skuld, lågt skattetryck. Och sen har vi Sverige där med högt skattetryck och låg skuld. Och USA ligger lite till höger om Schweiz där med lågt skattetryck och ganska hög skuld. Och sen har vi Frankrike och Italien som de värsta där. Och då kan man förstå varför olika länder agerar på olika sätt. Frankrike måste spara. De har ingen annan möjlighet. Sverige vill ju låna mer nu då. För det kan de. Och USA försöker höja skatterna via tullarna då kan man säga och få högre skatteintäkter. Så det är lite intressant. Ja, väldigt intressant tycker jag. Väldigt spännande hur det här går. Det här borde ju elda på börsen tänker jag när Tyskland och Sverige ska spendera så mycket. Jag vet inte om det påverkar fastighetssektorn. Det känns som att det påverkar försvar först, verkstad i andra hand. Generera också. Alltså, ja, indirekt så blir det ju såklart att man satsar på infrastruktur och även då samhällsfastigheter som är kopplade till det. Och då blir det ju både hyresavtal och byggnation som gynnas då. Och jag hoppas ju verkligen att man kan satsa ännu mer, alltså att det är inriktat mot försvarsbudgeten blir mer mot infrastrukturen och samhällsfastigheter som går att använda till faktiskt annat också då. Så att det gynnar bygg- och fastighetssektorn och anläggningssektorn framförallt då, så att det kommer igång. Någon liknande reflektion? Ja, men min reflektion är nog också att om vi tittar här på Tyskland då, som kommer gå in väldigt hårt i olika investeringar. Det är ju faktiskt en av de absolut största länder som vi exporterar till. Och Göteborg har ju en export som är dubbelt så hög som landet i övrigt. Så det är klart att det är ju positivt på sikt för oss. Vi ska snacka lite mer statsskuld i den bemärkelsen att underskott och skuldoro verkar fortsätta elda på guldpriset. Nya rekordnoteringar under onsdagen, nära $4,200. Vi hade en annan av våra favoritgöteborgare i studion uppe i Stockholm häromdagen. Erik Strand heter han. Han påpekar att silver är om möjligt ännu hetare. Att vi har en väldigt stark guldmarknad där vi har gått över 4 000, alltså precis här, är ju fantastiskt. Men att silver då går ännu bättre och det visar ännu mer styrka i hela den här marknaden när silver går bättre än guld som också har gått bra då. Så silver är ju det som är hetast om inte man ska gå nästa steg då och säga att det som är ännu hetare och det är bolagen som utvinner råvaror. Ja, Erik Strand, hela intervjun förstås på efn.se, var med i måndagens råvarupriser också. Någon guldreflektion, Ola? Nej, det var ju lustigt nog. Jag hade det som tips för några år sedan när det blir oro så ska vi alltid köpa guld. Och det har ju utvecklat sig otroligt bra då. Så den tesen. Nej, det var ju just det jag inte gjorde då. Så det var ju det som var. Men jag fick en fråga för ett antal år sedan just då. Vad köper man då? Och då tyckte jag man satsa på guld. Så det är intressant. Ni har inga guldvalv i fastighetsbestånd på platser? Tycker man ska köpa fastigheter? Ja, det är så. Det är det. Jag pratade själv med Erik för några veckor sedan här och han påpekade att just det här med att man tog Rysslands valutareserv utomlands när kriget startade gör att många länder vill hellre ha guld nu då. Ja. Tryggare tider. Ja. Tillbaka till fastigheter då. Vi har ett par bilder som vi fått från våra vänner på Cashman & Wakefield. De släpper en ny rapport. Vi har en som visar att vakanserna är störst i Stockholm. Då snackar vi kontor. Det här är en återkommande
huvudverk kan man väl säga, tomma kontorslokaler. Göteborg hittar vi i mitten tillsammans med Malmö. Men om vi byter till det område som kallas för CBD, alltså Central Business District, de finaste lokalerna inne i stan, så är Göteborg värst i klassen, får man säga. Delar du den bilden? Ja, men det här är ju jätteintressant för att det är precis som du säger att i Göteborg så ligger de högsta vakansgraderna runt centralstationen och ner mot Operan. Och orsaken till det är ju att hela det här området har varit uppgrävt i 6 år nu. Det har varit en bro, det har varit eller fortfarande en del av vår Västlänk då, som kommer vara färdigställd här i slutet på nästa år och en del andra infrastrukturprojekt. Så det har ju faktiskt varit en tillgänglighetsfråga. Det är också ett otroligt starkt läge och det läget kommer ju såklart läka så fort vi bara får på liksom tunnellocken och vi får bort alla byggarbetsplatser som är i det här området som gör det svårtillgängligt då. Delar du den bilden? Ja, men så är det. Vi satt ju själva i ett kontor precis ovanför Västlänken där och det är klart, det gick ju faktiskt inte att sitta om man ska vara lite ärlig då. Det var ju så pass störande då. Och framförallt så är det ju då även bottenvåningarna med verksamheter och lokaler och restauranger och sådär som är tvungna och de kan inte ha öppet helt enkelt då. Så det tror jag också håller med helt fullt ut. Men jag tror framförallt också att man ska inte glömma av att alla bolag är ju än mera prismedvetna. Och det är klart att CBD är ju dyrare än att ligga lite utanför då. Och det kommer ännu mer så framåt. Men det som jag tycker är intressant i Göteborg också, det är ju att vår vakansgrad är ju driven utav att vi har tillfört nyproducerade kontorsytor. Den är inte driven utav ett ytminskningsfenomen. Inte alls så starkt som i Stockholm. Vi har en annan företagsstruktur. Vi har inte lika mycket IT och finans i Göteborg. Vi har väldigt mycket företagstjänster. Och företagstjänsterna använder kontoren mer. Men det är också som så att eftersom medianuthyrningen i Göteborg är 300 kvadratmeter. Det kostar ju mer att flytta än att försöka spara på yta. Så vi har inte alls den ytminskningstrenden som har varit väldigt kraftig då i lite större städer med högre hyra. Så det är liksom lite fundamenta som skiljer Göteborgsmarknaden och ingenting nytt är startat 2025 ska jag säga heller då. När det Men jag tror det fanns hur mycket nya kontorsfastigheter som helst i Göteborg att man hade förbyggt sig lite grann här. Ja, men det som tillfördes då var 200 000 kvadratmeter som tillfördes mellan 2021 till 2023 ungefär. Det är ju i princip uthyrt. Och det tillförs ju egentligen, det som är under produktion nu är 100 000 kvadratmeter. Och man brukar säga så här att en kontorsmarknad klarar ungefär i en normalkonjunktur 1,5% tillväxt. Och vi har legat på över 2 över tid under några år, alltså kraftigt över 2. Och nu är den ju under 1 då. Så att det kommer, alltså vakansgraden kommer ju justera sig själv i och med att vi inte tillför så mycket ytor. Framåt. Nej, men exakt. Och det är ju som sagt, det byggs ju extremt lite nu istället då, så det kommer komma ikapp och det hyrs ut allt eftersom. Och sen så framförallt så är ju Göteborgs styrka är ju att vi har de stora bolagen. Och de, även om det går upp och ner för alla, Volvo Cars minskar och ökar, Polestar varslar ju 100 personer häromdagen och så vidare. Och så är den långsiktiga trenden är ju att de expanderar och ökar och behöver mer yta. Och givetvis indirekt då så blir det ju konsulter och bolag som levererar tjänster som behöver yta i Göteborg då. Så jag håller med Johanna 100%. Du fick in något i konjunkturreflektionen. Jag tycker liv att man ser gröna skott lite här och där. Man hör ju alltid mycket om de här stora varslen och så, men i stort sett känns det positivt tycker vi i alla fall när vi gör konjunkturbedömningen. Jag tror också att det finns ett fundamenta faktiskt i den här regionen, för det är så att det är ju 35% utav all privata investeringar mot forskning och utveckling sker i den här regionen. Det är alltså 10 miljarder mer än i Stockholm och vi är ju betydligt mindre stad. Det driver ju också någonting fundamenta, för du är inne på de här stora företagen, men under där så finns det väldigt många innovativa små bolag som fyller liksom på. Och man tittar lite grann på de här gasellerna liksom. Så vi har ju en bra påfyllnad underifrån som driver en tillväxt. Det ska vara en tuff fråga då. I rapporten så ser det ut som att omförhandlade avtal kommer ut med sänkt hyra och att trycket blir hårdare när det gäller liksom hyresförhandlingarna. Delar du den bilden?
Nej, jag gör inte det rätt igenom. Tittar vi på vår egen rapport så hade vi 3 miljoner negativt, men det är relaterat till en omförhandling som faktiskt behåller hyran. Men det är en periodisering på en hyresrabatt då, i en kraftigt förlängt avtal. Så att, nej, jag tycker inte att den är så tydlig. Jag skulle nog säga att hyrorna ligger relativt stilla och har gjort det ett tag. Några instick där? Nej, men alltså man ska inte glömma av heller att om du ser det i fastighetssidan så är ju inte den stora delen kostnader för personal, utan det är ju faktiskt byggnader som står där som har skrivits av, och där har vi ju kontorsmarknaden och blivit kompenserade för inflationen i hyreshöjningar, så att man då kanske korrigerar lite igen. Jag tycker inte jag är så där jättefarligt, för inflationen har inte tagit lika styggt på kostnaden för drift och underhåll på fastighetssidan i det äldre beståndet. Sen är det ju givetvis, när man ska bygga nytt eller göra omställningsarbeten, så är det ju dyrare då. Där har ju inflationen bitit då. Så jag tycker ändå liksom att om det finns vissa korrigeringar på hyresavtal som inte följer exakt den här kurvan med inflation och index och sådär då, så är inte jag sådär oroligt för det då. Utan fastighetsmarknaden i Göteborg och typ bolag som Platzer kommer klara sig väldigt bra och klarar sig väldigt bra. Vi återkommer ofta till att transaktionsmarknaden mår bra. Där är vi väl ganska överens när det gäller fastigheter. Kreditmarknaden, vi har en bild som visar på låga spreadar, alltså låga riskpremier. Ser väldigt låga ut. Några reflektioner där? Just det som jag nämnde lite förut, att efter den här totala misstron mot fastigheter, så tror jag att när man har sett den krisen så förstår man att de som fortfarande lever och mår bra nu, där ska man inte vara orolig för, helt enkelt. Vad är det börsen inte fattar då? Transaktioner går som tåget, krediter älskar fastigheter, det är det bästa de vet. Ja, vi ser ju det för att efterfrågan, alltså expansionen har ju kommit av sig på samma sätt. Det var en enorm expansion under de här riktiga lågränteåren såklart. Så det är kanske det att man vill investera i något som man tycker expanderar, går fortare liksom. Samma fråga, vad är det börsen inte fattar? Jag tycker det är intressant, precis där som vi pratar om, att kreditmarknaden kan se så annorlunda ut, på fastighetsbranschen än vad aktiemarknaden gör. Jag tänker så här, jag spekulerar inte så mycket i det. Vi gör vårt jobb och arbetar på med det som är vår kärnverksamhet. Och på längre sikt så tror jag faktiskt att det är det som gör skillnad. Skulle du vara en köpare av fastighetsaktier på börsen? Ja. Nej, men jag tror ju att det är precis som Fredrik sa där, att de som står och går sedan tidigare och som har fått... Det var ju 22 en väldigt skakig bransch på grund av finansiering, och vi diskuterade tidigare just att till och med att det var utländska medier som rapporterade om att fastighetsbranschen i Sverige var livsfarlig mer eller mindre då. Och det tycker jag ju, och det kommer ju synas. Jag är helt... Du menar, du hade ju problem. Ja, absolut. Men de som, precis som Fredrik sa, just de här som står och går, de har ju hunnit att stabiliseras och kommer ju. Så jag är själv förvånad över, om du tittar på Göteborgsbolagen då, Balder och Platzer, och att inte de har rusat iväg. Och det kassaflödet kommer ju att öka markant, och det ser man ju i både Balders och Platzers årsredovisningar eller redovisningar då. Så det är framtidsaktie. Framtidsaktie, du är för diplomatisk för att kommentera din egen kurs. Klokt. Vad säger du om jag säger att kreditmarknaden är lite övergörd? Det öst in så mycket pengar så man har blivit lite blind och köpt allt som finns. Ja, kanske lite. Men det är väldigt svårt att veta hur länge det ska pågå så att säga. Och vad ska man göra istället om man inte vill ha allting på börsen? En dämpande faktor bakom fastighetsaktierna, förutom amerikanska långräntor, är ju vakanserna. Det finns en vakansoro. Kan du berätta kort vad man gör, hur man angriper en vakans, och hur orolig ska vi vara för det vi läser om? Framförallt när Magnus Dagel skriver ju mycket om att det kostar väldigt mycket att göra om kontor för att få nya hyresgäster. Jag tycker det är ett intressant resonemang. Korta tankar om de två frågorna. Men jag tror att det kommer tillbaka till läge som det alltid är. Alltså vi ser ju en stark efterfrågan fortfarande, skulle jag säga, på kontor i rätt lägen där det är liksom relevant service runt omkring, bra uppkoppling på kollektivtrafik och
Och på tal om kollektivtrafik. Ja. Men och så, de lägena håller ju. Ja. Och där finns ju också betalningsviljan när det är rätt typ av produkt. Jag skulle nog säga som så här att de lägena som är liksom C-lägen, där kommer vi få se omställningar. Det tror jag. Ja. Så att relaterat till läge skulle jag nog vilja säga. Om tittar jag på vår egen investeringsvolym på hyresgästanpassningar så är den snarare faktiskt gått ner. Så att och nu kan jag uttala mig för oss, men så ser det ut hos oss. Men du behöver ju hela tiden jobba med hur du får in hållbarheten och hur du jobbar med återbruk och så. Det är också ett sätt att liksom få ner faktiskt investeringarna. En sista fråga ska vi hinna med och den rör bostadsbyggandet. På börsen är bostadsbolag väldigt impopulära, men vi har fortfarande ett bostadsunderskott, sägs det. Inte i hela Sverige, men i storstäderna. Nej, men så är det ju. Och det krävs ju en större reform och framförallt politisk enighet, blocköverskridande då, där man är överens under längre tid, så att det inte blir som det blir nu, att man plötsligt drar bort ett investeringsstöd till och med under mandatperioden. Så min tro och förhoppning är ju att man kommer komma överens om något som man kan stå över lång tid, och jag skulle ju helst vilja se då att man helt enkelt rycker det jobbiga plåstret med momsen för bostäder för att helt enkelt kompensera marknaden för att man har gjort fullständig förändring på bostadsbyggandet 1970 mot nu då. Att man helt enkelt kompenserat för de kvalitetshöjningarna och tekniska höjningarna och så vidare då. Jag tänker mest på kontor när jag tänker på platser, men har du någon kort reflektion i det här resonemanget? Jag instämmer med dig, Ola. Jag har också, det är ju liksom strukturella justeringar som måste göras. Fredrik, du får sista ordet. Jag är osäker på hur mycket bostadsbrist det egentligen är. Alltså det är klart att alla vill bo på Strandvägen i Stockholm, men jag är osäker. Göteborg, så trevligt här. Nej, men det är ju ett bekymmer för en stad, till exempel som Göteborg då, där vi attraherar mycket liksom internationell kompetens. Det är klart man går ut och köper sig sitt boende det första man gör. Utan då behöver du ju hitta liksom bra, relevanta hyresbostäder. Bostadsproblemet är ju framförallt såklart då storstadsregionerna och expansionsorter. Och expansionsorter blir ju ännu värre, för där får de ju, nyproduktion får ju slåss med väldigt mycket lägre hyresnivåer också, så det blir helt omöjligt att bygga där då. Så man ska ju klara av att producera hyresrätter i expansionsorter där man brottas med konkurrens med väldigt låga hyror också då. Så bostadsbrist är det, och det krävs en bostadsförsörjningspolitik som skapar hyresrätter helt enkelt. Intressanta frågor. Kul att ni tycker lite olika. Jag vill säga stort tack till Johanna Hult-Rensch på platser, Ola Senneke som står bakom mig, Fredrik Karlsson. Innan vi slutar, Ola, sista frågan går till dig. Var ligger Karlatornet? Vi ser det precis bakom här, så det är ju väldigt, nu är det lite disigt, men ja, det är en ståtlig byggnad. Ja, det är det. Ja, Norden är EUs högsta bostadsskrapa. Kan man stoltsera med. Perfekt. Ja. Vi i Börslunch tackar för oss. Imorgon är vi tillbaka igen i Stockholmsstudion som vanligt 11:45. Häng med oss då. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.